Jo, tjena. Vi sitter här med Konrad. Och Konrad är ju Webhallens proffsiga fotograf. Och även småjobbar för Control Athlete i framtiden. Så Konrad, hur känns det att vara fotograf här? Fotograf för Webhallen? Det är helt underbart, faktiskt. Dels ger det en sorts merit. Till att man får ett mer professionellt utseende. Sen är det väldigt, väldigt, väldigt roligt att låta de här olika eventen som Webhallen håller kunna förmedla bilder. Liksom. Man har ett sorts bildspråk. Försöker visa människor som inte har varit på eventet vad som egentligen händer här. Det är en liten utmaning, men det är roligt. Hur länge har du varit intresserad av fotografi? Fotografi har väl varit ett intresse sedan 3 år tillbaka ungefär. Det började med att jag plåtade med min pappas systemkamera. Han hade en Canon 10D, väldigt gammal klassiker, fin kamera. Funkar den idag? Sen växte det, köpte min alldeles egna systemkamera och därifrån fortsätter det bara att utvecklas. Vad använder du för kamera här nu? Till exempel den här kameran här. Den här kameran, det är en Nikon D300. Med ett objektiv, ja vad ska man säga, det är 17-55mm, 2,8 i bländare. Satt fast en separat blixt, en SP800. I princip grundkit för semiproffsfotografen så att säga. Vad har du för tips för någon som är intresserad av fotografi och vill börja med det? Har du något tips på någon bra startkamera så här? Om man inte har en systemkamera så tycker jag att man kan försöka skaffa en, låna en kompis, kolla om det är ett intresse. Om du har ont om pengar, försök kolla på någon annonssida till exempel. Köp begagnad kamera som jag gjorde, jag köpte den här begagnad. För att spara in lite pengar. Och som alla andra fotografer säger, det är bara gå ut och knäpp så mycket du kan. Det är faktiskt det allra bästa tipset. Så vi skulle kunna säga att den kamera som Control Athlete har, den är inte liksom tillräckligt bra idag? Vi har förstått att det är en kompakt kamera. Jag brukar referera till dem som semesterkameror. Där hör ni, semesterkamera, inte bra. Vi kommer definitivt köpa en bättre kamera inom en snar framtid. Och Conor, du har ju faktiskt en bloggfotosida. Kan du berätta lite om den? Absolut. Den började faktiskt i samband med att jag köpte min nya systemkamera. Det var ett sätt för mig att alltså trigga mig själv på att så att jag gick ut och fotograferade. Då visste jag, men nu har jag en blogg, nu kommer jag ha läsare, nu måste jag kunna förmedla någonting till dem också. Det var därför jag skapade den, just för min egen skull. Därefter har jag utvecklats. Det är ett sätt att trigga på mig på, men nu på senare tid så har det varit lite färre inlägg. Men jag försöker arbeta på det. Vad är det för adress om man vill kolla på den? Jag gjorde det enkelt så att man ska komma ihåg adressen. Som jag heter Konrad så blir fotografkonrad.se. Fotografkonrad.se, tycker ni ska gå och kolla på det om ni är intresserade av bilder. Konrad är jätteduktig fotograf. Och tack så mycket för att du ville ta din tid här från ditt arbete och prata med oss. Absolut, tack själv.